Han skakar min hand for some reason. Hon hade en klänning på sig fastän det redan var höst. Fastän det redan var ganska kallt nu. Så vacker ut den. Första gången vi kramades var det riktigt stelt. Hon kollade på mig som jag var ett djup och sov. En blinkning. Det räckte. Jag försöker sakta in mina steg. Inte så där för långsamt, inte för snabbt. Samma takt som han. Han får mig att le. Det var hon som föreslog att vi skulle ta den längre vägen tillbaka till skolan. Han är längre kortare än mig. Han är underhållande att se på. Hans ögon har en sån här barnslig naivitet i sig. Jag kan lätt se honom i mitt hem, i mitt rum, i min säng. Jag kan inte sluta tänka på hans. Om det är stökigt eller inte. Om att mamma ska gilla mig. Han är som efterrätt. Han ska njuta så. Hon är fylld med så mycket lycka, känns det som. Hans hår ser så lent ut. Han är så kryptisk, så mystisk. I mitt huvud så rör jag det. Jag stannar honom. Vad rör det? Men så gör jag inte på riktigt såklart. Det ska han inte gilla. Eller kanske han skulle. Jag vill ta tag i hennes hand. Ens bara för en sekund. Men så gör jag ju inte. Ska rycka under handen. Jag vill vrida på huvudet och se på henne. Jag vrider på huvudet och se på honom. Hon skulle hämta något från sitt rum. Det är så mycket mer nonchalant om det än vad jag skulle. Man bjuder inte in vem som helst in i sitt rum. I så fall inte vem som helst. Mitt i allt känner jag mig otroligt medveten om mina lakans färg, rummets dåliga ljus, mina löjliga bilder på väggen. Det är inte löjligt att säga. Jag gillar hennes vägg. Hon låter lite nervös när hon säger att jag kan göra mig bekväm. Gör mig bekväm, var går gränsen? Rummet sipprar med hemtrevlighet. Det egna rum deprimerar mig jämfört med så. Jag vill lägga på mer deodorant och parfym. Sången hon nynnar kommer vara fast i mitt huvud en vecka. Jag vill att han ska stanna längre. Jag vill stanna längre. Hennes engelska är jättebra. Bättre än min. Jag undrar om han gillar sin mamma eller pappa mer. Han har bra humor. Väldigt sarkastisk. Jag har börjat texta henne. Hon textar snabbt tillbaka. Men jag antar att hon gör det till alla. Han berättar om sitt ex här ändå. Förstår inte honom som hon kan bli dumpad. Baserat på hur han ser ut på morgonlektionerna skulle jag anta att han inte helt är en morgonperson. Jag gillar honom. Han är hemskt på att spela kort. Otroligt dålig tur. Men han är ändå helt okej, förlorar liksom lugn. Och sådär. Till skillnad från mig.
I grupper är han inte helt så pratsam då. Det är mer när vi är ensamma. Hon ser inte ut att ha kallt. Det skulle ju nog vara för klisché att ge min hoppare till henne. Men ändå vill jag nog göra det. Jag märker att han är nervös. Jag undrar först varför. Och sen på en sekund blir jag också. Hon flyttar sig inte undan, vilket är ett bra tecken. Jag skulle kunna tolka det här som platoniskt. Men ingen del av oss gör det. You know, otur i spel, tur i kärlek eller något sånt. Han har aldrig varit i Norge. Hon har aldrig sett Fight Club. Jag vill resa med honom. Jag vill visa henne vår ö. Han vill hoppa fallskärm. Jag skulle vilja hoppa fallskärm med henne. Han sover med armarna runt mig. Jag brukar sova på rygg. Han snarkar men bara lite. Hans pappa är präst. Han tror inte heller på Gud. Han tror att hon vill bli stylist. Han vill bli fotograf. Han tycker om att träffa nya människor. Han är en slående karaktär, men blyg. Passar störande bra ihop. Jag önskar jag kunde vara som hon. Jag önskar att jag skulle kunna födas på nytt. Komma tillbaka som en bättre version av mig själv. En som förtjänar henne. Ingen är perfekt. Det är inte det jag menar. Men mellanåt är han lite tystare. Och jag försöker vara där för honom. För jag älskar honom. Hon ser inte lika ofta tillbaka. Ibland mår jag inte så bra. Förstår inte alltid vad det betyder. Hon vill se mig fast jag inte vill bli sedd. Han berättar inte alltid vad han känner. Och ibland hör han bara inte av sig. Jag tror vi glider isär. Vi passar för bra ihop. Våra tankar, våra skämt, alla våra rörelser, allt känns gammalt. Nästan antikt. Det är som vi skulle spela vår favoritpjäs varje gång vi ses. Det är som våra minnen ska bara vara foton i ett fotoalbum. Vi är inte lika nonchalant, inte lika nervös. Man känns bara tråkig, inte mystisk. Jag tror inte att tänka på mig lika ofta som man brukar. Vi var bättre. Som vänner. Hon har en otrolig förmåga att få alla att vända sina blickar mot henne. Jag brukar också kolla. Jag börjar avundas i det. Får mig att krympa på något sätt. Jag kommer aldrig vara lika som slagkraftig som hon. Hon är en av de mest omtänksamma människorna jag vet. Jag vet att hon aldrig ska må så här. Tänka så här om mig. Han saknar en del av den, ja, passionen som gör mig till mig.
Jag undrar om det är något jag kan ändra. Vi har på sistone känns dämpade. Som ett stilla brus. Istället för vågor. Som dugg. Istället för ösregn. Jag önskar att hon skulle förstå mig. Han lyssnar alltid högt på musik i bilen. Det var hans pappa som lärde honom att köra. Han tyckte mer om deras äldre bil än den nya, så att den kändes mysig. Trafiken skrämde honom aldrig. Inte på det sätt den borde. Jag tror jag aldrig varit så rädd för ett samtal som den dagen. Jag hade ett oläst meddelande från honom. Ett som varken han eller jag visste vad det skulle betyda. Ett han skickat för olyckan. Ett meddelande från de döda. Det läste: förlåt, älskar dig.